Ibland krävs ommöblering för att skapa utrymme. Se till att ordna en permanent lösning. Här ska vi se vilket utrymme som krävs när Gustav förflyttas med hjälp av golvlyft till hygienstol. Tänk på att golvlyften och hygienstolen kräver utrymme. I det här fallet krävs också ett arbetsutrymme runt hjälpmedlen. Arbetsutrymme ska finnas för att manövrera golvlyften och bakom hygienstolen krävs ett arbetsutrymme på minst 80 cm för att tillämpa en god arbetsteknik med tyngdöverföringar.